inom högskolor och universitet där det alltså bedrivs riktig forskning, där använder vi inte alls Google eller Wikipedia. Det är möjligt att många vetenskapsmän har skrivit texter, har publicerat forskningar som hittas via Google, men det är inte pålitligt. Vetenskaplig forskning publiceras inte fritt på internet utan i databaser. Och dessa databaser nås inte av vanliga människor på gatan utan att betala ganska stora summor per artiklar. Däremot finns det vetenskapliga bibliotek som har tillgång till olika typer av databaser. Vi ska ta en snabb titt på det här. Om jag vill söka på fake news så loggar jag in på ett vetenskapligt bibliotek som jag har tillgång till. Och jag kan påbörja en sökning. Jag går till e-artiklar eftersom jag vill läsa det här via nätet. Jag kan begränsa sökningen. Och inom vetenskapliga artiklar är det väldigt centralt att använda sig av riktiga sökord. Man ska alltså inte själv hitta på sökord som man tycker är bra, utan man måste välja bland godkända sökord. Så jag väljer social media. Och då jag hittar en artikel som jag vill läsa, så går jag vidare via länken. Om du har tillgång och kan använda dig av vetenskapliga rapporter av det här slaget, så kan du vara säker på att det du läser är faktiskt vetenskapligt och det som bäst stämmer överens med verkligheten.